Här då håller jag på och förbereder själva färsen för hamburgarna. Jag kryddar i ordning dem efter egen smak. Jag tänker väl helst då salt, peppar i själva färsen då. Och sen får man ju göra med andra kryddor utanpå om man vill ha någon extra smak där. Det är lite vad ni känner för själva. Alltså. Och så knådång. Just att vara så här mitt ute i naturen. Det är knäpptyst. Man hör liksom inga bilar, inga andra människor överhuvudtaget. Det enda man hör det här knastret ifrån liksom från brasan som låter. Och så den här miljön, det är riktigt skönt alltså. Så. Ska du hjälpa mig något? Det du skulle kunna göra är att du tar typ en som sån. En tennisboll ungefär och lägger här. Alla de här? Ja, exakt. För då ser man storleksskillnaden på dem. Det här står och gottar till sig. När man gör egna biffar så här, för att få den precis som man vill ha den så är det lätt. Jämför med början. Tryck in kanterna så här, platta till dem. Ja, jag gör den om. Lite för tjock. Eller smal. Innan puckarna åker på så ska vi köra ytan först med toppingen då. Så strör ni på ett jämnt lager. I det här fallet använder jag kött och grillkrydda. Men ni kan ta vilka smaker som passar er bäst. Nu dags att lägga puckarna på grillen nämligen. Vi har en bra glöd här. Ja, vad är det vi har gjort då hittills? Hittills har vi förberett köttfärsen. Har vi gjort, kryddat upp den efter smak. Sen låtit det stå och dra lite grann för att kryddorna ska få tränga in i köttet ordentligt. Picklad lök, ju längre tid som det står och drar ju mer av smaken får man ner. Precis. Jag gillar ju personligen att det får stå och dra lite längre. Det finns knep, till exempel i själva lagen att man pressa lite på löken så att den blir mjukare och då går det lite snabbare. Så här, det där får man göra lite vad man känner för själv. Nu blir det bra grejer. Oj. Lite för bra kanske. Ja, man ser verkligen hur det droppar här. Ja, det är fint. Jag blir perfekt. Lite... Tar vi cheddarosten. Lägger ovanpå. Jajamän. För att det får en fin... Smält yta. Precis. Så. Nu. Här ska vi få se. Är du snäll att hämta skeden där? Ja, det kan jag göra. Det ser ju riktigt proffsigt ut där. Alltså. Det är så proffsigt det kan bli, vet du. Egengjorda burgare. Med sallad, dressing, lite ketchup. Just det, picklade löken också. Oj. Spillde på byxan. Och för den som gillar den här lilla extra touchen har vi även här picklade rödlöken. Ni kommer känna att det är 1000 gånger godare alla dagar. Än just de färdigköpta hamburgarna som många väljer för att det är enkelt. Men det här ger en chans. Jag lovar.